På vårkanten när vi får fler och fler soltimmar och värmen kommer drar sig vintern successivt tillbaka. Det innebär frusna ytor såsom isar på våra sjöar och närliggande hav börjar smälta. Det första steget i den här smältningsprocessen är att isen blir porös. Den kan då vara 20-30 cm tjock men ändå inte bärkraftig. Vi oceanografer säger då att isen börjar ruttna. Vi menar då inte rutten så som att isen luktar illa utan helt enkelt att den börjar tappa sin struktur. Och det kan vi se på den här bilden där isen nedantill har börjat ruttna. Den är nu porös. Och det här kan ske trots att det är ett par minusgrader i luften i och med att solen värmer så pass mycket. Under natten sen är det väldigt vanligt att isen fryser till något uppe på samtidigt som den förblir rutten längre ner. Och det kan vi också se i den här bilden där isen har frysit till något och bildat ett blankt och någorlunda kompakt lager samtidigt som den förblir just rutten längre ner. Till nästa dag när solen stiger över horisonten så kan isen snabbt igen tappa sin styrka. Och vilket gör att det under den här årstiden kan vara väldigt svårt att veta huruvida en is egentligen är bärkraftig.